En förlängning av ett bygglov för en moské i Borås har, ja, lett till både en polisanmälan och en JO-anmälan då Socialdemokraterna drivit igenom det trots att det är emot lagen. Det är Sverigedemokraterna som har JO-anmält och polisanmält, och vi ska nu prata med Christian Sivberg som är en av dem som sitter i byggnadsnämnden i Borås för Sverigedemokraterna och har drivit på den här anmälan. Christian, berätta, vad är det som har hänt här? Jo, det är så här att alla städer har en byggnadsnämnd. Alla byggnadsnämnder är vad man kallar en myndighetsutövande nämnd. Det innebär att vissa beslut har väldigt stort juridiskt utrymme, stora möjligheter för politiken att göra tolkningar. Hur vill man gå höger, vänster, mitt emellan? Vissa frågor har inget juridiskt utrymme, utan lagen är väldigt specifik vad som gäller. I de lägena så finns det inget alternativ för nämnden än att fatta det lagliga beslutet. I Borås så finns det någonting som heter Borås islamistiska kulturförening. De bedriver den största moskén i Borås. Och de har ett tillfälligt bygglov där de bedriver sin verksamhet. Det här tillfälliga bygglovet löper ut och de begär förlängning. Tillfälligt bygglov, säger lagen, får max vara i 15 år. Så vid inte det säsongsbetonade verksamhet så måste det upphöra vid 15 år. Så förvaltningens förslag till beslut och professionens bedömning är att det finns inget juridiskt utrymme överhuvudtaget att göra någon annan tolkning än att avslå det till en förlängning av det tillfälliga bygglovet. Till vår förvåning så kommer Socialdemokraterna och driver igenom att man trots att det strider mot lagen så ska man förlänga det längre än 15 år. Och då bryter man mot hela rättsprincipen i samhället, att alla ska vara lika inför lagen. Om någon anledning så väljer det socialdemokratiska partiet i Borås att medvetet gå emot lagen för att tillgodose den här gruppen. Och då blir man orolig. Vad ligger bakom det? Det kan man bara spekulera i. Vi vet att det finns historiska kopplingar mellan medlemmar i styrelsen för den här moskén till det socialdemokratiska partiet där de har haft representanter i Borås fullmäktige. Och sen med beaktat den händelsen som har skett i Botkyrka så blir man ju än mer oroad vad som ligger bakom att man väljer att göra så här. Oavsett anledning så är det här så pass fel. Vi måste behandla alla lika oavsett vilken verksamhet det gäller. Och så att vi har valt att polisanmäla de ledamöterna som drev igenom detta. För när man sitter i en myndighetsutövande nämnd så finns det någonting så ovanligt i Sverige som ett ansvarsutkrävande. Vi har ett tjänsteansvar som gäller både tjänstemän och politiker i myndighetsutövande nämnder som man personligen står svars för när det inte finns tolkningsutrymme. Så där har vi gjort en polisanmälan. Hur anmärkningsvärt är det, för jag antar att Socialdemokraterna också vet att de inte får göra det här, att det är tydligt, att det är emot lagen. Är du chockad över att de har drivit igenom det här ändå? Det har ju varit många händelser genom åren som man är förvånad över att de väljer att göra som de gör. I det här fallet sticker väldigt mycket ut, för att i många fall så kan man ändå hitta argumentation som på något sätt underbygger ens beslut. I det här fallet så finns inte någon sådan argumentation som är ens tänkbar att vara hållbar. Tjänstemännen som är professionen som jobbar med detta dagligen, de uttryckligen säger att det finns inget juridiskt utrymme. Det är uttryckligen. Och argumentationen under mötet, den var så torftig. Man kan säga att viljan är större än argumentationen. Så att det är väldigt tydligt för mig i det här läget att här, av någon anledning, så är man väldigt mån om att få det här igenom trots att det är lagvidrigt. Ni har ju gjort en JO-anmälan och en polisanmälan. Har ni fått några reaktioner på det här från Socialdemokraterna? Nej, ingen alls. Det är spännande. Och vi gick in på det lite tidigare att det kan finnas ett visst intresse till att driva igenom just det här. Om vi går in lite mer på det, varför tror du att det är just i den här frågan med bygglovet för moskén som Socialdemokraterna går över lagboken för att de ska få förlängt bygglov? Ja, nej, men vi har ju fått många frågor om agerar ni nu bara för att det är en moské? Och vi har gång på gång fått förklara att nej,
att man behandlar någon grupp så här olika. Det är liksom ingen vill ha ett, alla vill ha ett rättssäkert samhälle och det bygger på att alla är lika inför lagen. Så vi hade agerat likadant oavsett vem eller vilken organisation det gällde. Det intressanta är varför väljer Socialdemokraterna att just för det här ändamålet göra så här tydligt avsteg från vad lagutrymmet medger. Det är ju stora frågan. Och det är klart, det finns bara en som kan svara på det och det är Socialdemokraterna själva och där lär vi nog inte få ett svar. Nej, vi får se om du får uppdatera oss om Socialdemokraterna svarar på, ja, på polisanmälan så kommer de ju verkligen få något i handen snart. Stort tack för att du var med här på Riks, Christian Sibers. Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat på den här intervjun.